Sådär, damer och herrar. Halloj! Nu sitter vi här i kvällsstugan igen. Vi sitter här i ett rum och vi ska blicka tillbaka till det forna. Ja, precis. Vi gjorde det förut, vi tyckte det var jävligt kul. Ja, verkligen. Och det här är lite mer, det är väl saker som vi tycker är extremt roliga bara. Mm. Så sånt som vi bara, så här, om vi ser det så skrattar vi väldigt mycket. Ja, exakt. Saker som, för vi har gjort så pass mycket videos så att det är mycket när man blickar tillbaka så kan man glömma bort massa grejer. Ja, så nu har vi tagit fram och visat bra moments. Exakt. Inte bara roliga grejer, lite backstory, lite gott ibland. Lite RMM-memes kan man säga. Precis. Ja. Det blir nog ett roligt avsnitt liksom. Och när ni ser det här, då alltså, kanske jag ligger på en strand i alltså, Bahamas. Liksom. Just det. Nu är det faktiskt så att vi har semester. Ja, precis. Så det här är ju back in the day så att säga. Ja, exakt. Så att just nu så ligger vi och dricker pina coladas någonstans. Ja. Har det gött. Hur börjar vi här då? Jag kan köra min här. Okej, för att vi vet att alltså, så här, tänk att vi grabbar har ju spelat in videos så fucking länge med varandra. Och du vet, så här, man är inte alltid på bra humör. Okej, det här är en video när vi var i Istanbul. Vi gjorde samarbete med en grej och sen så skulle vi spela in en POA. Och POA är det att man sitter och snackar i början. Och Jonsson fick för sig att han vill inte snacka på POA. Det var skonsamt, så det här blev resultatet. Just nu står vi mitt i Istanbul framför en stor moské. Vi är här för att byteshandla till oss schyssta grejer med delikata bollar. Varför gör vi det, Jonsson? Varför gör vi det, Jonas? Det gör vi för att när vi gjorde det här i Sverige så gick det inte så jävla bra. Så därför tänkte vi, dra till en fet moské, gå ut på en marknad, hitta schyssta grejer och bara köpa dem för delikata bollar. Då tycker vi gör det. Då gör vi det. Men det är så kallt just den här, alltså när jag frågar dig. Ja, jag blir arg. Ja, kolla på Jonssons min. Det är så jävla nice. Varför gör vi det, Jonas? Det gör vi för att när vi gjorde det här i Sverige. Ja, jävlar, jag har sagt att jag inte ska prata. Han hade sagt det under tiden för det här, liksom. Så han har sagt att han inte ville snacka någonting. Exakt. Men då ville jag ändå, så när under tagningen så ville jag ändå skicka bollen. Och han kollade på mig bara... det är en överenskommelse, tänkte Jonsson. Liksom. Men Jonsson, kom du ihåg varför du inte ville snacka? Var du hungrig eller någon sån här grej, tror jag? Ja, säkert. Nej, jag kommer fan inte ihåg exakt vad det var. Jag antar att vi... Jag kan tänka mig att vi tog det här typ... Sista dagen eller något sånt. Ja, när vi var avstötta och gått runt. Vi hade gått runt i Istanbul och bara... Stressat. Ja, exakt. Jag var bara säkert bara på dåligt humör. Ja. Liksom. Det var säkert att jag var hungrig. Det brukar oftast vara en förklaring till att man är lite grumpy. Liksom. Ja, det är roligt. Okay, vänta, vi kan bara kolla lite på det här. Det här är också roligt. Början är det. Det är lite extra. Det är också en sån grumpy. Ja. Är det grumpy här också? Ja. God dag, und damen und herren! Nej, mannen, kör inte den där äckliga tyskan! Jag vet att jag sned alltid på... För att, vad är det du säger? Du säger... God damen und damen, eller god damen und damen und herren! Och jag försökte alltid säga att det heter mine damen und herren! Jag säger bara damen und herren! Exakt, det här är dagen efter. Wow, vad är det SL-kort? This is a red down on the floor! No. Down on the... Oh my god, vad äckligt det luktar innan jag. Ja, Jonas har fisit precis. Det kom in en snubbe som han hade så gula kläder på. Så kom han in här och la någon konstig påse här. Sen luktade det konstigt. Hur ser jag? Gillar han? Vad är mannen? Nej, han stack alltså. Men han ligger där. Var? Men det är mysigt ändå. Man tänker tillbaka på sådana här konstiga gamla grejer. Ja, jag har inte så mycket minnen därifrån. Nej. Det kanske låter fel. Jag menar bara att det var länge sedan. Ja, men vi har varit på små konstiga små resor. Okej, här fortsätter en grej, vad heter det? När vi var i Istanbul, då var det var ju ett speciellt fungerande RMM då skulle jag säga. Alltså speciellt fungerande? Ja, exakt. Eller vi var lite annorlunda då, tycker jag. Men här i alla fall, vi gick runt där i stan och filmade, det var du och jag, Jonsson. Ja. Och sen så där i Turkiet så träffade vi en kille som hade mycket att bjuda på liksom. Ja. Eller han gillade kameran liksom, så han tog över showen lite. Ja. Och hans, vad heter det, namn? Det är väldigt charmigt. Ja, ni får se här. Där igen. Hello. Good night, how are you? Fine. Ah, yes, I'm fine. Australia. No, Sweden. No. Sweden. Sweden, I swear. Ah, yeah. Recep Drikan. Ah, Recep Drikan. Yes, Recep Drikan. Recep Drikan. Recep Drikan. Ah, Drikan. Understand?
very good. Baby yes. Baby yes. Baby yes. Yes. Baby yes. Baby yes. Baby yes. Baby yes. Yes. Yes, one. Han frågar hur mycket bad yes. Vi har. 1, 2, 3, baby, yes. Det är väldigt snabbt sådär. Fan, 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 fan. Thank you very much, thank you very much. Thank you. Vi fattar ingenting. Det är som att vi är helt bara... Nej, det där var det sjukaste jag har varit med om. Alltså. Nej, jävlar, nu kommer receptkan. Nej. Nej, jag skojar. Jag skojar. Ja, nej, men han var en speciell karaktär. Ja. Och det är sådana, när man träffar på sådana, då... Då kommer man alltid ihåg dem. Liksom. Ja, vadå? Och så ordet baby yes har funnits med oss nu. Jag vet inte hur länge sedan det var. Ja. Men bra tak sedan i alla fall. Ja, exakt. Baby yes slinker fram lite då och då. Liksom. Exakt. Okej, nu tar vi middag. Okej. Här är backstory. Ni vet så här, The Melon Challenge. Ja. Som fanns förut. Det fanns för jättelänge sedan. För jättelänge sedan. Man skulle lägga en massa gummisnoddar på en melon och så sprängs den. Ja. Och sen Nalles reaktion till när den väl sprängs. Vi hade ju hållit på med den här jättelänge. Den är så fucking underbar. Kolla lite på här. Mata manglar på sig. Det blir på något konstigt sätt när man är alltså, när man håller på med YouTube att man blir helt skadad och, alltså det känns som att jag tror att man reagerar starkare på grejer liksom bara på något sätt när man väl har kameran på. Nej, men inne i det. Ja. Annars som du tänker visa nu, den är sjuk. Ja, exakt. Jag har inte kollat på det här speciellt länge. Jag vet bara att jag har för mig att det här är roligt. Vi tänkte köra kondom challenge. En jävligt viral grej. Jag ska fylla upp den här med vatten. Så kommer jag släppa dem på Jonas huvud. Och förhoppningsvis kommer den passna. Ja, det är så konstigt energi. Så har han inte kunnat andas under några sekunder. Kommer se helt efterblivet. Och såna här grejer, det kan man bara göra när kulan inte är här. Hur mycket... Ja, det är konstigt. Det har ju lite distans. Slut tillåter det där. Jo, men det är en min på oss också. Jag släpper om 3, 2, 1... Det var så sant. Det ligger ett barn där. Jag tycker på en kondom i skallen. Nu, den där är mycket större än förr. Wow! Den där är mycket större än förr. Jag känner hur förr. Vad snackar jag om? Jag vet att jag är här. Ja, det är jag. Jag vet att jag kommer på... Vad är den där ens tillräckligt stor? Jag tror det. Alltså, 2, 1... Nej, det är sjukt. Vad jävlar! Det blir bara som vilda djur. Det är på något sätt det är så jävla nice. Bara hur, alltså, det är en så jävla simpel grej. Man kan ha så jävla roligt. Liksom. Vi hade ju hur jävla kul som helst där. Vi bara garvade alltså, så vi höll på att dö. Liksom. Jag tycker det är så jävla kul. Det är så konstigt ibland. Vet, hur man, men det är också på något sätt, det blir som en jävla klimax. Man vill bara att det ska hända och sen händer det. Och då bara, helt galen. Liksom. Ja, då är det bara kalas. Okej, nu, vad heter det? Det här är en video som vi gjorde, det var inte så himla länge sedan, 2017. Ja. Det är, vad heter det, när jag så här... Jo, träna med ett MMA-proffs. Mm. Ja. Och då är det, vad heter det, vi sparras ju så här mot varandra och testar på lite och slåss liksom. Mm. Det vi sa till honom var att han skulle börja lugnt och sen så hårdare och hårdare på slutet. Och då jag pushade verkligen som fan och sa bara, kör i liksom hårt på slutet. Ja, exakt. Och det gjorde han. Ja, där, ja. Jag känner mig, alltså, så fort jag känner mig så jävla underlägsen här, vet jag känner bara knas. Jag tänkte i början att jag hade en liten chans att jag hade lite damm liksom. Men sen så, ja, där, kolla, han kan ju banka på mig igen. Där kommer jag ihåg, stor också, alltså. Där första som hände där, det var att jag fick den i solarplexus. Så jag tappade all luft. Fan. Körde jag hela efter det. Men det här är sjuk, alltså. Och nu vevar jag på lite här. På den här. Ja, den där, den smällen. Alltså, den det var där jag fick en spricka i rebenet. Liksom. Man hör ju bara... Ja. Alltså så att han träffade mig rakt här i rebenen. Mm. Så vad heter det? Ja, jag gick runt och hade ont i alltså, veckor, alltså, liksom. Mer än en månad. Liksom. Ja. Så här, varje gång jag vaknade så kändes det som att jag hade en kniv instoppad här. Ja, alltså. För fan. Men det är ändå sjukt att du fortsätter ju ändå. Liksom. Ja, men jag hade ju adrenalin. Liksom. Alltså, jag var ju pumpad. Liksom. Men det var lite hopplöst. Oh, de där sparkarna är inte bra heller. Alltså. Nej, jag kände fan bara... Ja. Han vet ju vad han ska träffa. Liksom. Ja.
du kommer ja, den där. Det är så sjukt. Jag kände där alltså när den där kom då alltså du vet bara hur jag snabbt bara ja, men jag vill visa det här också för att folk under många frågor är den fake den här för den är sjuk. Kolla Jonas snacken nu. Oh, jävlar. Ja, den bits är helt hållet. Helt total. Det är egentligen hit liksom. Ja, ja, det är, ja precis. Det är svårt att se när man det går så snabbt. Alltså, går så snabbt. Mm. Dagen efter så hade min spelning så kom Jonas alltså, för sent till jobbet. Och då var jag också lite grumpy så jag sa det bara, vad fan. Du sa, du kan inte bara komma för sent. Nej. Så svarade Jonas så här, han bara, ja, då kanske jag ska sluta då. Och jag bara, okej, ska vi sluta för att du alltså, ser till att du inte kan komma för sent liksom. Men sen insåg jag efter, det var ju för att han hade blivit slagen och hade ont hela kroppen. Och så var det väl också lite grejen med så här, bara, varför i helvete ska jag bli slagen? Liksom? Ja, exakt. Mm. Ja, då får jag fan komma lite för sent. Jag har faktiskt strykt han innan bara på jobbet. Okej, det här var en liten grej vi hade. Och det var när jag satt, jag var någon slags matledare som skulle testa och käka en massa grejer jag hade lagt ut. Ja. Och innan sa ni väldigt tydligt, bara, snälla ge oss inte någon skit. Liksom. Nej, precis. Skit. Nej, det födde jag självklart inte. Nej. Så det blev så här. Nej, larv. Larv. I munnen. Det vill säga konstig stämning på. Rostade larv. Rostade larv. Vad är det här? Det är sexigt. Helvete. Alltså. Det var något askumt där. Nej. Någon till? Ja, en till sked. Jag har släckt sönder det här. Det är för långa jävla grejer. Okej, okay, nu måste jag ha ett svar. Har ni tänkt klart? Tänk att det här kan vara avgörande. Då kör vi 1, 2, 3. Rostade pis. Rostade pis. Vad fan heter det? Rostade pis, ingen hade rätt. Nej. Åh, var det där jag käkade? Det är så jävla skojar. Vadå, det är inte så farligt. Det är maskar. Det är maskar. Jävla. Var är det där vi åt? Åka en sån där. Det är så jävla skojar. Men du tyckte inte att det var äckligt. Det var bara en kusmål. Var du seriös? Ja, det var hemskt alltså. Det är inte så jag hatar att äta grejer med alltså när man inte vet vad det är liksom. Nej, det är otäckt. Jag svek ju deras alltså grannarnas patroner där alltså. Ja, så alltså, fan alltså det tog lång tid då. Jag har inte gjort någon sån här video. Nej, du svek oss verkligen som fan alltså. Jävlar vad det var sjukt alltså. Men jag kommer ihåg också för det var ju ni så glad musik, men alltså i verkligheten så var det verkligen det blev lite tyst liksom och sen så bara och jag tänkte bara, nej, nu kanske jag har gått för långt. Ja, exakt. Jag bara kollade där och trodde att det var ett prank. Ja, jag trodde också att det var ett prank. Alltså, för du hade ju bängat med den här kattmaten innan. Ja, att vi hade fått något annat och sen ställt fram. Så hade han bara lagt fram det. Ja, det är det här ni har ätit. Jonas trodde att det var rostade pis. Ja, det var rostade pis från början. Okej, det här är en av mina alltså, fucking favoritklipp vi någonsin gjort. Vi hade ett samarbete med Hobbex. Och så hade vi fått massa grejer. Så hade vi fått massa drönare. Och så ska vi testa. Ja, ni kommer se. Och det läskiga med det här, den här är jävligt tung. Mm. Kolla på den. Och jävligt god. Det är mycket ost och mycket margarita på hela pizzan. Ja. Så att, vi ska fästa den på något sätt och flyga den till Jonas. Jag är osäker på om det kommer gå, men vi får testa. Så let's go. Jo, då! Det är roligt alltså. Ja, jag vill göra om det här alltså. Jävla sjukt den var! Den svingar ju. Den här kommer daska till mig snart ju. Nej, pizzajävel. Där ja, där! Stanna där! Låt den åka högt ner. Kalle åka högt ner. Nej, okej, nu så här. Åh, gott! Åh, jävla gott! Åh, jävla skitgott ju. Ja, nice! Jag kommer bara ihåg att jag tyckte det där var skitrulligt. Ja, men bängade det lika mycket med den här korvan också? Kanske är det bra. Ja, just det, vi hade korv också. Ja, jag tror Jonas är rolig där också. Ja, det var någonting mer där som blev bara sin rolig. Ja, men det är sjukt roligt alltså. Nice! Nej, vad fan. Hörru, softa med... Sådär. Oh. Hot dog delivery. Nej, vad gör han? Det här är bara läskigt. Jag sticker iväg. Okej, så där. Nu är jag tvungen att göra en nödlösning. Men jag ska smaka av. Jag vill egentligen garva med där. Ja, skitgott.
Brunkorv, ja. Det här är då försöker vi ta alltså, en billabeställning med drone liksom. Just det. Jag kan faktiskt knyta fast den här åtan. Det är ganska mycket grejer nu. Det är en hel meny med cola och allting. Det står bara ett barn där. Ja. Det finns ingen alltså, kontroll för det här kanske. Det här är så sjukt, för det åker bilar och grejer där. Alltså, ja, på den här... vi var ju... ja, det var inte så... Nu är det så den mörk, vi har testat det så många gånger. Alltså. Mm. Det tog ett tag innan vi lyckades. Kom igen nu! Nu kommer han! Nu kommer han! Ja! Ja, men det funkar för fan! Ja, men alltså, det gjorde vi kanske 7 gånger och försökt få in den. Jag tror han klarade sig. Det här kan bli farligt. Det gick ju människor där också. Såg ni det då? Kalle skulle hålla koll. Ja, det var... Oh. Det är psykosa, det är så fan. Det var piloten. Jag kan inte stiga där. Där gick den sönder, tror jag. Kom igen nu. Nu kommer han! Ja, det är sjukt. Det är sjukt hela alltså, durabiliteten, vad säger man? Ja, den klarade sig efter det. Ja, man kunde flyga den. Kameran var lite skakig liksom. Ja, det var inte, alltså vibrate, eller vad heter det, stabilizern i den. Ja, den var lite fack liksom. Ja. Men annars så tyckte jag att det funkar. Det är bra kvalitet på att dra den. Ja, det måste jag säga. Jag vet inte varför exakt det var så kul, men vi tyckte det var awesome. Ja, men det ska jag tycka alltså, än en dag. Alltså. Ja, jo, exakt. Men det var något så här speciellt med det. Ja. Vi skrattade bara så fort det hände, alltså den lyfte. Ja, men det var ju så hela, det var så galen och åkte bara hur det var. Det är kul att kolla tillbaka så här, alltså. Vi har gjort många skeva grejer. Ja, man blev ju sugen på något sätt på att bara göra lite så här dumma saker. Liksom. Ja, precis. Sådana saker som man inte hade gjort om man inte höll på med YouTube. Typ. Nej, precis. Exakt. Så att ja, det var väl typ allt. Ja. Vi ses vid nästa onsdag. Det gör vi. Prenumerera, likea. Och sen ha en trevlig sommar. Ja, det gör vi. Ja. Absolut. Ja. Det ska vi göra. Ja.